En historiskt kritiserad avspark. Men på söndag är den här. Fotbolls-VM 2022. Allt snack före har ju handlat om det bredvid planen i Qatar. Men hur blir själva fotbollen? Och vad kommer vi att prata om efteråt? För en enda spelare så är det här mästerskapet ett VM med eftermälet i potten. Faktiskt inte mindre än så. Leo Messi i sitt femte, förmodligen sista världsmästerskap, spelar för den saknade titeln. För att bli absolut bäst, kanske till och med ouppnålig, även på sikt. Så tänker ni kanske, skulle han som redan har dominerat så ofta, så stort under så lång tid behöva bevisa sig ytterligare än en gång? Ja, kanske. Det här är en asterisk i hans meritlista hittills. Och det här är, för vissa i alla fall, ett förbehåll för en annars helt 100% i fotbollskarriär. Nu har han med detta Argentina en stor chans att ändra på detta och bli allra störst utan något tvivel. Så om nu allt är sagt före, så efteråt kanske storyn blir att vi pratar om 1 meter och 69 cm Leo Messi, som inte bara tidernas allra skickligaste fotbollsspelare utan också den största. Fotbollsfebern kommer att stiga överlag. Tittar vi till några toppar redan på förhand. Här är mina tre. Till exempel Frankrike, försvarande mästare, Mbappé, nu också Benzema. De kan göra det igen. Argentina, absolut topp med Leo Messi i sitt sista VM. De har vunnit Copa America också. Kan bli betydelsefullt när de väl kommer i de avgörande lägena. Och så Spanien. Min guldfavorit på förhand. Jag tänker att ett långt och varmt VM, ja, det kan innebära att de behöver plocka fram sin smarta och energisnåla fotboll, tät defensiv dessutom. De kan gå långt, kanske hela vägen. Mästerskapets första Big Nine-kupong är öppen redan. Spelstopp måndag klockan 17 är det som gäller. Här är några av mina tankar inför de matcherna. Matcher över flera dagar. Ett sätt att låta kupongen leva är ju att dra ett wildcard tidigt. Jag tycker att det finns all anledning att göra det också. Match 2. USA mot Wales. Ungt, spännande amerikanskt lag mot rutinerat brittiskt. Här vill jag ha med alla tecken och få det i form av ett wildcard. Räknar med att de flesta kommer att välja Nederländerna i första matchen, men Senegal är mycket mer än Sadio Mané. Här finns det både defensiv stadga, krut på mitten, spets framåt. Vann afrikanska mästerskapen, slog Egypten i dubbelmötet om just den här VM-platsen. Klar chans i sin premiärmatch. Och jag avslutar min kupong med tre raka ogarderade ettor. Ser inte att Tyskland ska göra annat än jobbet mot Japan. Ska vara överlägsna i allt från fysik till teknik. Spanien vinner sällan stort men gör det ändå oftast till slut. Och Belgien kan inte vara annat än minst ett par nummer större än Kanada. Alltså där ser min första mästerskapsrad ut. Haka på eller avstå. Det är upp till er. Vi ses om ni vill på tisdag igen. VM med Wenström hela mästerskapet. Det tillhör en varsäck till sist. Qatar 2022, ett mästerskap värt varenda protest. Absolut. Bara vi tar med oss de där tankarna och funderingarna till alla andra ställen och alla andra sammanhang. Eller hur? Bra, ses dit då.